Ja, det pratas mycket skit om poliser, men då har jag faktiskt en sann historia att berätta. Dagen efter julafton bodde jag på Frälsningsarméns daghärbärge. Klockan 10 på morgonen dagen efter julafton blev jag utslängd därifrån och har inga pengar på fickan. Och it's inte ta mig därifrån, så jag står under Essingeleden och fryser. Jag kommer inte därifrån helt enkelt. Och står där några timmar och då är det någon som ringer polisen då. Så då kommer en bil med en kvinnlig chaufför och en manlig bil som satt bredvid. Två poliser kommer ur bilen och frågar hur fatt. Och jag säger liksom att jag kan inte ta mig, får inga pengar, jag vet inte vad jag ska ta vägen och jag fryser som en hund va. Så de tog lite uppgifter på mig och erbjöd sig att skjutsa mig till socialjouren och jag avböjde det. Varför vet jag inte, men jag avböjde det. Jag vill inte dit, så jag står kvar i den där kylan. Så de kollar mina papper och allt var okej och så går de in i bilen igen. Och sen kör de ungefär 30, 40, 50 meter därifrån, stannar de igen. Och då kommer den här manliga polisen ut igen och går mot mig och jag tror ju att han ska ta mig. Varför? Jag fick den idén att man stannar. Kommer han fram till mig så frågar han mig om jag har några pengar på mig. Nej, jag har inte ett öre på mig. Då tar han 20 kronor i egen ficka. Och så ger han mig de pengarna. Det glömmer jag aldrig alltså. Så säger han, ta de här 20 spännen, så tar du till Liljeholmen, så tar du en kopp kaffe och går in i värmen. Och det var två poliser som var stationerade i Skärholmen tror jag. Det var två skärspoliser. Eller om man var uppvuxen där, jag vet inte, men jag glömmer aldrig de där två poliserna. Det var så stort, jag bara stod rös och förstod, jag var helt ställd alltså. Jag förstod inte vad jag skulle säga åt den ens. Sen har jag gått ungefär 10 meter och ropade efter honom, fy fan vad du är schysst. Det var liksom, inte mycket pengar, men det var ju gesterna det han gjorde liksom. De satt mot det bort en bit och sen, nej fan heller, så hur kommer han ur bilen? Så jag måste säga det, jag kommer aldrig snacka skit om poliser efter det här, aldrig i livet alltså. Det de gjorde, det var helt otroligt alltså. De var jävligt schyssta. Var de faktiskt.